Iväg i lopp 6 Agria Shetlands Cup 2017 till ledning nummer 2 LA Power. Bakom den nummer 3 Fideli. Andra spåret inleds av nummer 5 Kängvide Fridolf. Mellan hästar där nummer 4 Trollmin. Från bakre volterna kommer först ut nummer 7, Sjöbrisens Dunder. Efterföljs av nummer 8, Järvalls Blixten. Efter den är nummer 6, LA Primadonna. Det är nummer 2, LA Power och Ludvig Manberger som anför ut ur startkurvan. Hängade ute också i andra spåret är nummer 7, Sjöbritsens Dunder. Som åttonde nu nummer 9, Stubin. Och fältet avslutas av nummer 10, LA Geronimo. Med dryga varvet kvar till mål är det nummer 2, LA Power, som nu är hårt ansatt av nummer 7, Sjöbrisens Dunder, ute i andra spåret med exakt varvet kvar till mål. Som tre nummer 4, Trollmin. Därefter distanser till nummer 5, Kängvälde Fridolf, som får på sin utsida nu nummer 8, Järvalls Blixten. Bakom dessa nummer 3, Fideli. LA Primadonna och LA Geronimo som också är nu ute i tredje spåret. Vi har en ny ledare i nummer 7, Sjöbrisens Dunder och Alicia Boberg, som nu går ut på sista bortre långsidan. Några längder sen ner till tvåan som är LA Power nummer 2. Som tre har vi nummer 4, Trollmin. Några längder ytterligare sen till fyran som är nummer 8, Järvalls Blixten. Därefter 10, LA Geronimo och 5, Kängvide Fridolf. Halvvarvet kvar till mål med nummer 7, Sjöbrisens Dunder, Alicia Boberg som anför, går nu strax in i slutsvängen. På frammarsch också nu från kö nummer 10, LA Geronimo och Anna Ek. Dras med där av nummer 8. Järvalls Blixten som också har lagt in en tillväxel. Det är nummer 7, Sjöbrisens Dunder, som kommer upp mot upploppsrakan med cirka 200 meter kvar till mållinjen. LA Power nummer 2 på innern tvåa. Kliver också ut flera ekipage nu i andra och till och med tredje spåret.
Men med cirka 100 meter kvar till mållinjen nummer 7, Sjöbrisens dunder och Alicia Boberg. Mot mållinjen nummer 7, Sjöbrisens dunder, Alicia Boberg. Blixtar och dunder, magiska under. Plötsligt en dag har det hänt, åh vilken tur. Du är en lyckofigur. En dag i staden, du gick där och tänkte på esplanaden. Såg du något som blänkte? Det kändes som jag hade vingar. Åh vilken underbar dag. Resultat lopp 6, AGA Skettlands Cup 2017. Här seglade nummer 7 Sjöbrisens dunder och Alicia Boberg till segertiden 2.25,7. Två i mål nummer 8 Järvalds Blixten och Emelinda Persson. Tre i mål nummer 2 LA Power Ludvig Malmberger. Segrande nummer 7, Sjöbrisens dunder, är uppfödd av Dan Wiklund och Petra Björkman. Ägare är stall på Beda HB. Och körde till seger, ja det gjorde Alicia Boberg. Ja, då är Alicia Boberg på väg till vinnarcirkeln. Hon tog en liten extra runda. Här kommer Sjöbrisens dunder och Alicia Boberg. Hur börjar man säga ett stort grattis? Tack så mycket. Du, era hästar, du och syrran, går jättebra för dagen. Ja. Vilken raketfart. Ja, verkligen. Nytt rekord, 2.25,7. Det känns jättebra. Hur tänker du där framme? Det är bara att köra allt vad som går, eller? Ja, köra oss. Men sista 100 kändes jag lite trött, men de var ganska långt bak, så det var bara att köra på. Han är orolig? Nej, jag tror inte det. Grattis till det här. Tack så jättemycket. Då ska vi se. Tvåa, Järvalds Blixen. Emelinda Persson. Grattis till det här. Tack. Du, trea och nu tvåan. Tänker du vinna idag? Ja. Vad bra. Vad säger du om det här loppet? Det gick väldigt bra. Hörru du, vem är det som kör bäst egentligen? Du eller pappa? Jag. Ja, det var det jag förstod. Grattis till det här. Tack. Tredje platsen, LA Power, Ludvig Malmberger. Du försökte hålla undan där framme från början. Ja. Men så var de lite snabbare. Ja. Men du är nöjd? Japp. Grattis. Tack så mycket. Dags då för segerdefilering. Dagens sjätte lopp, Agria Shetlands Cup 2017. Här kommer Sjöbrisens dunder! Sulken sitter Alicia Boberg!